Du ska inte vara orolig. Han ska inte få göra dig illa. Han ska inte få göra dig illa. Okej, sluta på grinden. Så försiktigt nu, pappa. Ja, då. Hej, hej, gumman. Hej då, Marcus. Det är inget att prata om. Jag går inte med på det bara. Jag vill inte att vi diskuterar det här. Det kom lite oväntat, måste jag säga. Kan du ta det en gång till? Jag vill inte att Niklas ska få umgängesrätt. Jag vet inte om jag har missuppfattat er, men ni är överens om att skiljas. Ja. Och ni är överens om att du ska ha vårdnaden om Marcus. Mm. Ja, jag har utgått ifrån att Niklas ska ha normalt umgänge med pojken. Ska han inte det? Nej. Kan du förklara varför? Nej. Har du ingen förklaring alls? Nej. Och du då, Niklas? Det är som Ingrid säger. Jag tänker inte diskutera det här. Det är inte förhandlingsbart. Ni är med andra ord överens? Ja då. Jag vill helst inte lägga mig i den här diskussionen alls. Ni måste försöka förklara varför Niklas inte ska umgänge. Det är jag som är Marcus mamma. Jag klarar honom själv. Jag tänker inte diskutera det här. Nej, men Niklas då? Jag har ingenting att säga, Niklas. Inte du heller. Men om du tänker på Marcus, är det inte bäst för Marcus att träffa sin pappa? Jag tänker på Marcus. Precis det jag gör. Söt, det ska aldrig hända igen. Det ska aldrig hända igen. Du kan lita på mig. Det kommer aldrig att hända igen. Ganska häftig själv, Ingrid. Du måste försöka lägga band på det. Ett äktenskap handlar om att kompromissa. Det måste du veta. Det kan hända vem som helst. Det kan hända precis vem som helst. Ingrid. Så försiktigt nu, pappa. Ja då. Hej då, hej Gunnar, hej. Gud, vad fina ni är. En riktig drömfamilj. Han verkar väldigt trött på sistone. Är det något särskilt som har hänt? Nej, absolut inte. Vad skulle det vara? Du är världens största fjant, vet du det? Mm. Jag är världens lyckligaste man. Kan du fatta det? Du ska inte vara orolig. Han ska inte få göra dig illa. Han ska inte få göra dig illa. Hallå? Morfar, du måste komma. Ingrid.
Enligt den här analysen är det ju fullkomligt orimligt att göra några nyinvesteringar. Mm. Va? Du hade rätt. Som vanligt. Pelle kommer hoppa i brallorna när han upptäcker det. Det är väl på tiden. Ja. Han borde lära sig att lyssna. Ja, just det. Det är något annat ljud än sin egen röst, ja. Vad har du där? Är det något smuts? Nej, jag ramlade i tvättstugan när jag skulle hänga tvätt. Sprang på tvättlinan. Jaha. Hör du, ja, du kan väl säga till mig då när du behöver datarapporterna? Ja, visst. Mm. Men du måste förklara hur du tänker, Ingrid. Jag måste ingenting, jag har mina skäl, det räcker. Anledningen till att jag vill veta hur du tänker det är att det anses bäst för ett barn att ha kontakt med båda sina föräldrar. Och det är bara om det är speciella skäl, till exempel alkoholmissbruk, som det inte anses lämpligt med umgänge. Får jag fråga en sak? Finns det någon möjlighet att göra upp det här utan att gå in på alla detaljer? Ja, i och för sig gör det. Bara ni är överens. Pappa var jättedum. Det var inte meningen. Du vet, vuxna kan också göra fel ibland. Pappa var jättedum, men det ska inte hända igen. Det lovar jag dig. Det ska inte hända igen. Förstår du det? Pappa ska aldrig göra så igen. Det behöver inte vara orolig för. Men bara en tror sig, inte ditt fel. Det är mammas och pappas fel. Mest pappas. Men inte ditt. Men man får inte göra så. Nej, jag vet. Man får inte göra så. Men det ska aldrig hända igen. Men varför gjorde du så då? Hej älskling, det är jag. Du, jag sitter jättetajt här. Jag vet. Men kan inte du hämta Marcus? Jag vet, men det har blivit så himla mycket här. Du måste reagera på den idag. Jag vet, men eftersom du ändå sitter hemma så... Du, pappa kommer 7:00. Kan inte du ta fram kycklingen ur frysen? Nej, men jag fixar det när jag kommer hem. Jag vet. Okej. Förlåt. Vad gott det här är. Det har du efter mamma. Efter min mamma i så fall. Jasså. Är det du som har... Jag kommer inte loss från 7:15. Ett helvete just nu med alla de kvartalsrapporterna. Hur går det för dig då, Niklas? Jo då. Jo, det är okej faktiskt. Det har varit en svacka som du vet, men det beror mest på att... Älskar vi då, smörgås? Att förlagen inte vågar satsa på översättningar nu från öst. Nu när det är lågkonjunkturen. Nej, men jag tycker att det har börjat låsna faktiskt. Och så har jag fått ett kul erbjudande. Jag har inte hunnit berätta för dig heller, men... Ja, hoppas det är något inkomstbringande. Jag fick just veta att räntorna förmodligen kommer att gå upp igen. Ja, men ni tog ju en fast räntesats på huset. Ja, men det gick ju inte då, om du kommer ihåg. Det var ju ingen panik då, eller? Du får låta bli att köpa så mycket saker då. Du, för tillfället så handlar det inte om några inköp. Det handlar om att få det gå runt. Utan att sälja. Vill ni lyssna eller? Ja visst, förlåt. Så här, Björn. Björn? Ja, Björn, du vet. Han har frågat om jag vill gå ihop med honom och starta ett förlag. Förlag? Vadå förlag? Ett förlag! Med inriktning på översättningar. Vi ska börja i liten skala, men vi skulle kunna nå en viss framgång om vi... Ja, om vi riktar in oss rätt helt enkelt. Det låter ju spännande, älskling. Ja, visst gör det. Fast det finns ju en anledning att de större förlagen refuserar de här författarna. Inte sant? Om man ser det. Det finns ju en trend just nu, Gunnar, inom förlagsbranschen som inte jag tycker är så särskilt rolig. Va? Men någon måste ju vara först att bryta den trenden. Det låter intressant, tycker jag. Ja. Visst. Hur mycket pengar rör det som ni ska satsa? Ja, jag tänker inte ta några risker om det. Hur mycket rör det så?
Jag kommer att behöva en del av vårt gemensamma. Jag tycker vi talar om det här sen. Ja. Hur har du det för övrigt då, Niklas? Får du någon ordning på tomten? Kör försiktigt nu, pappa. Ja då. Hej då, hej Gunnar, hej. Hej då, Marcus. Hej, Space. Hej, hej. Hej, hej. Tack för en god middag. Ja, tack, tack. Tänk att det är morfar. Diskar du så lägger jag honom. Så vill jag tala lite med dig sen. Det är samma sak hela tiden. Du stödjer mig inte. Du tror inte på mig, du har aldrig trott mig. Det är bara du som kan, eller hur? Jag sätter inte familjens ekonomi på spel. Vill inte att jag ska lyckas, eller hur? Du, jag sliter som ett djur för att få det gå ihop. Jag har en 80 timmars vecka just nu. Du går ju bara omkring och drömmer. Samma sak hela tiden. Jag tror inte på moralen, men det är bara du som kan, eller hur? Som klarar av något i den här familjen, va? Du tror att du är så in i helvete märkvärdig med ditt finansjobb och dina jävla analyser. Du är så struntar i allting. Vet du hur mycket pengar du har dragit in i månaden? Vet du det? 6000 spänn i månaden, inklusive sociala avgift. Det är ett skämt. Du är ett stort skämt, hela du. Ja, men du lever ju i flumvärld med dina litterära svammel. Kom ut i verkligheten någon gång, man. Gör det. Försök betala några räkningar någon gång. Försök ta lite ansvar! Vad säger du, Niklas? Ja, vad fan ska jag säga? Ingrid talar ju för oss båda, så. Nej, så fan att... Vi är inte överens. Jag vill faktiskt försöka igen. Jag vill ha dig tillbaks, Ingrid. Vill du inte skiljas? Ni har ju ansökt gemensamt om skilsmässa. Det kvarstår, det kvarstår. Men nu verkar det som om Niklas har ändrat sig. Nej, han har inte ändrat sig. Vi ska skiljas och så ska jag ha ensam vårdnaden om Marcus utan umgängesrätt från Niklas sida. Ge mig en chans då. Snälla Ingrid. Jag lyssnar inte på dig. Kan du ge mig en chans, Ingrid? Du har lovat mig det här, Niklas. Du backar inte. Du gör inte det. Så jävla inställd. Är det någon som kan förklara för mig vad som pågår här? Nej, men det är ingenting som pågår. Jag ska ha Marcus och sen ska vi skiljas och så... Så ska han inte ha någon umgängesrätt, eller hur, Niklas? Visst är det så? Men kan du ge mig en chans då? Släpp mig, du rör mig inte! Chans då! Släpp mig! Kan du ge mig en chans? Du rör mig inte, du gör inte! Du rör mig inte! Är det här det handlar om, Niklas? Fan, vill du att jag ska svara på det? Det kommer inte att hända igen, Ingrid. Kom bort. Jag lovar dig, Ingrid. Snälla. Jag litar inte på dig, jag gör inte det.
förstår inte hur det har kunnat bli så här. Jag fattar ingenting. Så ja. Allting går att lösa. Bara man bjuder till. Ni har väl haft det bra, du och Niklas. Hör här. Enligt en undersökning gjord på 1500 kvinnor är det bara knappt 10% som kan tänka sig ett chefsjobb. Va? Där ingår inte du. Nej. Ingrid Lundgren. Maka. Mor. Och matte. Älskarinna. Och blivande chef. Nej. Får jag välja min älsklingstitel? Säg ingenting. Låt mig gissa. Jag tror att du är på rätt spår. Du har efter mig förstås. Jag kunde bli lite häftig jag också. Men man kan inte driva sin vilja igenom jämt. Man måste lära sig att kompromissa i ett äktenskap. Jag har alltid haft så höga krav på mig hemifrån. Aldrig varit bra nog. Alltid känt att jag måste vara så himla duktig. Gråt du, du vet att jag har tystnadsplikt. Har Niklas fått tag på någon advokat då? Ja, han har vänt sig till Rickard Schönmeier. Det är en erfaren advokat. Jag vill inte prata om det här. Jag tänkte att det här händer inte mig. Jag är inte den typen. Man tror aldrig att man är den typen, Ingrid. Sen så började jag märka att Markus mådde så himla dåligt och sen bara växte det. Markus, plocka upp dina leksaker. Jag orkar inte säga till dig en gång till. Ska du äta strax? Markus, nu blir jag förbannad! Sluta Marcus, vad gör du? Marcus. Släpp. Marcus. Släpp, sa jag. Sover du? Vad rädd jag blev. Men du, doktorn sa ju att det nästan inte kommer att synas. 5 stygn, det kan växa bort av sig själv. Vi får väl hoppas det. Men vad är det? Är det mitt fel? Jag skulle ha hämtat honom 3:00. Ja, men jag blev försenad. Jag har för fan inte med saker han att göra. Han var ju helt slut. Det är klart att han var slut. Akuten sy och allt det där. Klart att han var trött. Han ramlade ju för att han var trött. Camilla sa ju det också. Han orkade inte vara på dagis så himla många timmar. Men jag har ju sagt att jag var försenad. Det hade ju lika gärna kunnat hända 11 på förmiddagen. Släpp mig! Ska du börja nu? Vad är det du antyder? Så det är mitt fel att Marcus har fått syn? Du, om inte du var så förbannat självupptagen så hade det här behövt hända överhuvudtaget. Och du då? När hämtade du honom på dagis sist? Va? Nej, just det. Snacka om självupptagen! Jag har ett jobb att sköta! Fattar du det? Någon ska väl betala de här jävla räkningarna! Jag har också saker att göra! Som vadå?
Vad var det som var så himla viktigt idag då? Jag talar inte med dig när du är på det rummet. Alltså du, det är inte mycket jag begär av dig, va? Men när du bara går hem och dräller så kan du väl hämta Markus på dagis? Det är väl inte för mycket begärt? Va? Är det det? Inte ens det klarar du av, va? Inte ens det klarar du av. Sluta! Det här handlar som du förstår inte längre bara om en umgängestvist. Utan nu talar vi om misshandel och det är ett brottmål, förstår du? Och jag kan inte utan vidare råda dig till hur du ska göra. Det är en svår och allvarlig sak att ta ställning till. Om du anmäler Niklas så innebär det med största sannolikhet att han hamnar i fängelse. Det är alltså Markus pappa som hamnar i fängelse. Och du får vara med på rättegången och berätta om misshandeln. Hur ska jag göra? Ja, det kan bara du ta ställning till. Nej, jag menar rent praktiskt. Hur ska jag göra för att anmäla honom? Ja, då måste du gå till polisen och så får du anmäla all misshandel bakåt i tiden. Kan du vara min advokat i det målet också? Ja, i och för sig. Hur är det? Har du berättat om misshandeln för någon? Har du skrivit någon dagbok? Har du någon vittne som du kan åberopa? Markus! Gå! Sluta! Sluta! Jag har ju sagt åt dig att du ska låta bli! Vad är det med dig? Markus! Jag förstår inte vad det är med honom. Så har han aldrig varit förut. Nu gör han sig på de andra barnen hela tiden och slåss. Och till och med bits. Har du inte märkt någonting hemma? Nej. Jag kände att jag var tvungen att ta upp det här med dig. Han verkar trött också. Sover han dåligt? Men du... Ja, hur är det fatt? Är det dåligt mellan dig och Niklas? Jag vet att det inte angår mig, men... Får jag fråga dig en sak? Du verkar så nere jämt. Jag har ju inte kunnat låta bli att se. Du har ju blåmärken. Slår han dig? Det är jag som är så avskyvärd mot honom. Jag förstår att han inte kan behärska sig. Det är mitt fel. Rätt åt mig. Lyssna på mig, Ingrid. Det är inte rätt åt dig. Hur du än är mot honom så har han inte rätt att slå dig. Förstår du det? Han får inte det. Jag är så elak. Det är inte ditt fel. Du måste få ett slut på det. Ni måste få hjälp. Jag älskar honom. Tänk på Markus också. Men du, om du var så elak så skulle jag inte ha hem. Det är mitt fel. Det här händer inte vanliga människor. Det kan hända vem som helst, Ingrid. Det kan hända precis vem som helst. Men det är väl inte bara hans fel? Har du försökt att lägga band på det? Jag blir förbannad. Ja, det är inte lätt att ha att göra med själv. Det vet jag nog. Jag kan liksom inte fatta att Niklas skulle... Vad gör han då?
Jag kan inte tro att han slår det. Ta det lite häftigt. Eller vad då? Det spelar ingen roll. Ja, jag ska tala med honom. Det måste bli ett slut på det här. Vad nu är. Men då får förbanna mig du också bjuda till. Och du behöver inte ställa till en scen bara för att han tar lite i det. Det är klart att man blir orolig. Vad är det frågan om egentligen? Alice och jag hade väl också våra problem. Aldrig att jag någonsin lyfte handen mot det. Jag är så otroligt ledsen att det har blivit så här, Gunnar. Och Ingrid är ju så fåordig. Är det att du tar igen? Eller är det riktiga örfilar? Eller vad är det? Jag kan bara säga så här, Gunnar. Det kommer inte upprepas. Det har du mitt hedersord på. Ja. Det där är er saker. Jag lägger mig inte i. Jag tycker inte det är riktigt schysst av Ingrid att blanda in mig. Men när du kommer att berätta det här så förstår du ju att man undrar. Jo, visst, det är klart. Det är klart jag förstår att du blir orolig. Du vet, både Ingrid och jag, vi uppskattar ju dig så enormt mycket. För du talar om Marcus, han älskar när du kommer att hälsa på. Ja, du vet ju jag känner för dig, men det är klart att man står sitt eget barn här närmast. Jo, visst, det är klart. Och jag vill inte att ni ska ha såna här svårigheter. Det är inte bra om Marcus skulle märka något heller. Jag kan bara säga det igen, Gunnar. Det kommer inte att upprepas. Du vet, Ingrid och jag, vi blir lite hetsiga ibland. Men vi får väl lära oss att tala lite lugnt med varandra. Ja, jag har sagt åt Ingrid att hon måste lära sig att lägga band på sig. Jag har förmåga att överdriva saker och göra en konflikt av minsta småsak. Mitt fel att det har blivit så här också. Ja, du vet att jag inte skulle lägga mig i om inte Ingrid hade bett mig. Nu vill jag bara veta helt ärligt från dig. Är det här ett stort problem? Borde jag göra någonting mer? Eller kan jag lita på att du tar tag i det här? Det är ett problem, Gunnar. Men det är inte stort. Du kan lita på att det inte kommer att upprepas. Jag ska ta tag i det här en gång. Bra. Ingrid, är det du? Ingrid, är du vaken? Ursäkta. Ett ögonblick bara. Ja, vad gällde saken? Jo, jag skulle bara vilja veta vad ni gör med män som misshandlar. Jo, alltså jag undrar bara vad ni gör med män som misshandlar sina fruar. Du får ursäkta mig, men vi har ganska mycket att göra.
Ja. Vill du anmäla något eller? Ja, jag vill rapportera något. Jag vill anmäla min man för misshandel. Hur lång tid tar det innan misshandeln kommer upp i tingsrätten då? Ja, det beror på. Från ett par månader till ett år ungefär. Berättade de allting tillbaka i tiden? Ja, allt. Ja, då är det bara att vänta. Berätta hur du känner det. Det brukar lätta, det gör faktiskt det. Det känns som om allting är mitt fel. Jag har varit så taskig mot honom. Elak. Han har varit i underläge hela tiden. Hur då underläge? Jag har inte haft något jobb och inga pengar. Jag har skrikit och gapat och provocerat. Jag har varit förskräcklig. Förskräcklig. Hur som helst så har Niklas inte rätt att slå dig. Hur dumma saker du än säger har Niklas inte rätt att slå dig. Vet du, det finns rapporter som säger att i Sverige blir ett flertal kvinnor om året ihjälslagna av sina män. Tror du mig om jag säger att vi verkligen försökte? Ja. Ja, det gör jag verkligen. Det betyder divigation nu igen. Navigation? Ja. I vilket sammanhang? Kolla här. Där. Avvikelse. Det handlar om marknaden, att man anpassar företagets långsiktiga plan efter prognoser som man baserar på tidigare avvikelser från marknadsutvecklingen där. Titta på kurvan där. Okej, okay, tack. Vad skulle jag göra utan dig då? Väldigt var det klia på ryggen. Nej. Okej, okay. Ersättning för utfört översättningsarbete, vad blir det då? Ja, du, för begreppet divigation så tror jag att vi måste ta 10 minuter minst. Paff! Hur går det med ditt då? Ja då. Kommer snart att börja rabbla i Stankovic sen. Är han värd det då? Vänta lite med till vänster. Då kan jag få höra efter mina. Bedömning av tjeckisk poesiöversättning. Får se, då blir nog mitt arvode en axelmassage och högläsning av kinesisk kärlekspoesi. På en och samma gång då, eller? Aj! Ja, hejsan, jag heter Niklas Lundgren. Vill du bara kolla om mina papper hade kommit fram? Det gäller ett vikariat som svensklärare. Ja, just det. Alltså, det har du. Det var tråkigt. Ja. Nej, tack ska du i alla fall då. Du, du kan ju behålla mina papper ifall någonting skulle dyka upp som... Nej. Okej. Okay. Tack och hej. Ja, hej. Niklas Lundgren här. Hej. Jag jobbar som översättare på frilansbasis. Vi talade oss vid här för ett par veckor sedan angående möjligheten att få göra lite jobb åt er. Ja, just det. Just det. Ja, du skulle ringa upp lite senare, sa du, men jag tänkte att med risk för att bli tjatig så kan jag lika bra ringa upp själv. Just det. Ja, precis. Alltså, det har han inte. Det har han inte, nej. Nej, vad tråkigt. Nej. Aj, du, jag är mitt emellan två stora jobb just nu, så att jag hade lite tid över och tänkte att... Men du, ring du om det dyker upp någonting. Så.
Okej. Okay. Tack. Hej. Nej, nej, den helgen kan jag inte. Helgen efter det då? Nej, du, då har jag lovat att gå igenom årsredovisningen med Svante. Helgen efter det då? Mm. Du, hur länge hade du tänkt att jag skulle tala då? En timme? Nej, men du är inte klok. Det kräver ju massor av förberedelser. Ja, nej, men min man kommer slå ihjäl mig. Du, vad är klockan? Du, jag är otroligt försenad. Kan jag ringa dig imorgon? Just det. Jag vill säga så. Hej. Hallå, hej. Det... Jag vet. Jag glömde bort tiden nu. Jo, jag vet. Sover Marcus? Ja. Ja, vi får väl göra det imorgon istället. Ja, jag vet. Du, jag har en sak kvar här som jag måste göra innan jag kan. Ja. Är du vaken? Nej. Det ska aldrig hända igen. Det ska aldrig någonsin hända igen. Du kan lita på det. Jag har ju skrivit ut de senaste rapporterna. Tack. Hur är det, Ingrid? Jag tycker du har verkat så trött på sistone. Nej, det är ingenting. Jag sover lite dåligt bara. Mm-hmm. Mm. Ska aldrig hända igen. Det kommer inte att hända igen, jag lovar dig. Ingrid, snälla. Lita på mig den här gången. Ingrid, det kommer inte att hända igen. Under tiden som vi väntar på att misshandelsmålet ska upp i rätten så ska vi fortsätta att diskutera skilsmässan och umgänget. Som jag har förstått av Rickard så går du inte med på att avstå från umgänget. Nej. Nej. Det är väl klart, du har väl aldrig brytt om vad du har lovat. Kan du hålla käften, Ingrid?
kan vi försöka hålla det här på en rimlig nivå. Men Ingrid, som du förstår så vill Niklas också kunna träffa Marcus. Även om han blir dömd i ett misshandelsmål, jag tycker det är ganska diskutabelt. Ja, den ena frågan gäller relationen mellan dig och Niklas. Den andra frågan gäller relationen mellan Niklas och Marcus. Du tycker det är bra att Marcus ska få träffa den man som har slagit hans mamma? Niklas är Marcus pappa, Ingrid. Men är det jag som ska ta reson här? Ni verkar ju fullständigt överens allihopa. Nej, men vi vill ju diskutera saker. Ja, men det vill aldrig Ingrid annars. Hon vill göra som hon alltid gör, eller hur Ingrid? Bara klippa ut mig och bestämma allting själv. Slänga mig åt sidan och vara totalt maktfullkomlig. Men det är ju ingen nyhet, för så styr hon ju hela vårt äktenskap. Din jävel, skyll inte på mig! Jag finns inte, eller hur? Mig behöver man inte ta någon hänsyn till, för jag är ju bara mannen. Jag kan inte ens betala för mig. Så jag är ju helt meningslös. Niklas. Nej! Mig kan man ju skita helt i. Jag ska säga dig en sak, Ingrid. Du är inte attraktiv som kvinna längre. Fattar du? Man kan inte tända på det helt enkelt. Du vet, ta med fan som en man! Sätt dig ner, Niklas. Jag tycker vi avbryter det här mötet nu. Vi kommer inte längre. Och nu vet vi vad parterna tycker. Ja visst, men det behöver du ju inte komma hit för att ta reda på, eller hur? Förlåt. Jag är ledsen om jag är sen. Inga ursäkter ikväll. Strunt i det. Mycket gott du har handlat. Mm. Titta här då. Din favorit. Åh. Smarrigt. Du får äta också, så det är inte bara jag som luktar vitlök. Mm. Sover han? Mm. Jag har kört stenhård fotboll hela eftermiddagen. Mm. Mysigt, bara du och jag. Mm. Köpt ett litet Alsace-vin också. Mm. Mm. Lägger på kylning så där. Mysigt har gjort det. Ja, men du med. Åh, skönt. Mm. Jag kan inte vara lite närvarande. Ja. Är närvarande. Gud, jag är så trött bara. Vad är det? Va? Nej, ingenting. Var det att när vi nu äntligen hade en stund tillsammans så hade jag hoppats att du skulle ha lite mer närvarande. Jag har längtat efter dig, Ingrid. Men jag är närvarande. Jag har bara haft en helvetesvecka på jobbet. Ja visst, de alltid. Sen är det kanske det, Niklas, att efter allt som har hänt så har inte jag lika stor lust att älska som förut. Kan du fatta det? Jag kommer inte att göra det hela. Du har sagt det förr. Jag vill se att du menar allvar. Du tror inte på mig. Jag vill tro dig. Det är svårt. Jag kan inte göra ett försök. Ett litet försök. Men det är ingen idé, Nick. Möt mig lite på vägen då. Sluta! Hör inte vad jag säger! Jag vill ju inte! Släpp in mig då, för helvete. Niklas! Sluta! Sluta!
Farfar, du måste komma. Är det du, Marcus? Vad skojigt att du ringer. Skynda dig på. Hallå? Marcus? Du måste komma hit, morfar. Har det hänt någonting? Ingrid? Är du vaken? Jag utgår från att du är härifrån på måndag. Och jag hoppas innerligt att jag slipper se dig mer. Någonsin. Marcus! Jag vill inte att han ska få umgängesrätt. Problemet är bara att rätten förmodligen inte bryr sig om vad du tycker. För rätten utgår från barnets bästa. Och man anser att det är bäst för ett barn att ha kontakt med båda föräldrarna. Det är bara ytterst undantagsfall som umgänge inte döms ut. Även om pappan är en dömd våldsman. Ja, men inte om han är farlig för barnet förstås. Men Niklas har ju aldrig varit farlig för Marcus. Han har ju aldrig slagit honom. Han har inte visat sådana tendenser. Som jag förstår så har du alltid tyckt att Niklas är bra med pojken. Men hur ska Marcus klara det? Vad är det för förebild han ska få? Ja, jag tror att det är bäst för pojken att få träffa sin pappa. Men det är viktigt att du underlättar för pojken. Att du underlättar umgänget. För det är skadligt för ett barn att hamna i en lojalitetskonflikt. Skadligt. Han måste få känna att han kan tycka om er båda. Ja, om han får umgängesrätt, ja. Ja, just det. Vad skulle jag kunna göra? Kan du tänka dig att gå till en barnpsykolog och få råd? En barnpsykolog utgår ifrån barnets bästa och skulle kunna ge dig råd just precis hur du ska göra. Jag känner mig helt maktlös. Ja, jag kan förstå det, men du måste försöka se det ur Marcus perspektiv. Han älskar er båda och behöver er båda. Varför ska han få träffa honom? Efter allt vad han har gjort mot oss. För att det är bäst för Marcus och för att han behöver er båda. Inte vara rädd. Du behöver inte vara rädd.
ska inte få göra det illa. Ingenting ska hända dig. Ingenting ska få hända. Mammas lilla älskling. I tvisten mellan Ingrid Lundgren och maken Niklas Lundgren rörande umgängesrätt med minderårige Markus Lundgren gäller att Ingrid Lundgren ska ha vårdnaden om parternas barn. Niklas Lundgren ska äga rätt till umgänge med sonen Markus enligt följande. Varannan helg från fredag eftermiddag till måndag morgon. En vecka i samband med varannan julhelg med början år 1995. En vecka i samband med varannan nyårshelg med början årsskiftet 1994-95. Varannan sportlovsvecka med början år 1995. Varannat påsklov med tid för samma.